Idag filmar jag ifrån Örebro vid vattnet. Nu ska vi se vad man ser här vid elden. Som brinner här bakom. Om man kan se det. Här. Väldigt vackert. Det är den 4 juli. Och det här är ett väldigt allvarligt klipp. Ni ser här ett naturreservat med fåglar i Rynningeviken. Ni ser vattnet. Ja, ni ser hur vackert det är. Enligt oss håller jorden på, eller naturen på att gå under. Och det har jag pratat om på den här kanalen innan. Och det som jag tror är den största anledningen till att det är så är de droger som finns i vår värld och som människor mer och mer och framförallt extremt mycket under covid har missbrukat. Alkohol och alla andra typer av droger, tabletter och så vidare. Men det som är den absolut största anledningen till varför jorden har stressats sönder, till varför fåglarna dör, det håller på att hända massa saker nere på västkusten med fåglarna till exempel, är speeddrogerna, amfetamin och metamfetamin, som har fuckat upp hela jorden. Därför att jorden inte är gjord för att stressas på. Klimatet, djuren och allting. Fåglarna är inte gjorda för att stressas. Det har varit en lunk i hur många år som helst. Och när de här speeddrogerna kom och människor tar dem så kommer de ju ut i vattnet, i urin, i avföring, i kräkningar, utsöndringar på olika sätt. Och dessutom energimässigt så speedar människor då på naturen och andra människor i hela världen genom de här drogerna. Och det tror jag har förstört enormt mycket. Och då klarar inte djur, natur och framförallt fåglar klarar inte av det snabba tempot som de här drogerna ger i vår värld. Och det är inget att leka med. Det är inte att leka med. Det har stressat sönder våran värld. Och det användes redan under andra världskriget och första världskriget i jättestor omfattning för att få soldater att gå ut i krig. För att stressa på. Och för att man skulle då känna att man hade någon slags power för att kriga. De här drogerna har förstört vår värld. Och det är redan för sent. Och ni kan titta på klippet som var från i 7/4 när jag pratade om det. Och då var det vår. Här håller redan bladen och grönskan på att det blir höst. Och det håller på också bli mögel på växterna och på träden. Ni kanske inte ser det, men det är så. Och jag har sett en fågel som hade såna här rörelser som man får av amfetaminet. Jättestressad. De dör. De klarar inte av. Ekosystemet har kollapsat fullständigt. Och just i Sverige har det nästan slutat regna. Ingen ser det riktigt. Men det är en sak. Det får andra människor stå för. Jag vill bara poängtera på den här kanalen att jag har redan 2020 pratat väldigt mycket om nolltolerans för droger. Jag gjorde korta små inlägg. Jag vet inte om allt finns med. Jag har inte med alla små inlägg som jag har gjort. Nolltolerans för droger på den här kanalen. Jag pratar väldigt mycket om thriving.
att inte vara någon som är ett offer för övergrepp och så. Men den här har också, den här kanalen har pratat om nolltolerans för droger och alkohol. Och det vill jag återkomma till idag eftersom inte jag har sagt så mycket om det den senaste tiden. Jag har sedan i början av juni 2017 överhuvudtaget inte druckit alkohol alls. Jag har inte tagit några droger överhuvudtaget. Jag är en av de mest drogfria i hela Sverige. Bara så att ni vet. Det är en viktig statement. Jag säger bestämt ifrån till all form av alkohol och droger. Och det har jag gjort i många, många år. Alkohol och droger stjäl energi från andra människor, från djur och från natur. Förstör och är väldigt, väldigt obehagligt. Om ni tittar på mina ögon, det finns inte ett spår av alkohol och droger. Så jag vill bara säga det, att den här kanalen står definitivt inte för någonting av missbruk och droger. Man ska sluta med det. Man får ta hjälp. Man ska klara sig utan alkohol och droger. Man kan leva utan det.